slår jag med. Jag har en skotte. Hur går det då? Ja, det går ganska bra tror jag. Ja. Har du kört för lines då? Jag har kört fasta 5, fasta 3 och fasta 7. Kommer du vinna då? Ja, men jag hoppas det. Är det bra? Vad tycker du om banan? Herregud, roliga race och hopp, det är bra. Så. Oj, lycka till! Ja, tack så mycket. Kidsklassen, Sebbe Landmark, Johannes Skottheim och ettan, kanske ingen större överraskning, Kevin Kevon! Yeah! Ida Martinsson, Raglander Höjer Hansen, Peter Sagen, Anton Bilare, Thompson! Ingen större överraskning där heller, Jakob Hedman! Hello, my brother.